Wow! Tack så mycket! 300 000 som har tittat på våra filmer och äventyr. Ja, exakt. Det är ju fantastiskt roligt att ni verkligen gillar det vi gör på våran kanal. Ja. Kommer det mer? Men det är klart det gör. Ja, alltså Bonnie och Björn, vi har ju ganska mycket grejer på gång så att det kommer bli väldigt roligt. Så vad är det de bör tänka på? Prenumerera. Mm. Följa. Mm. Och likea. Exakt. Alla tre samtidigt gärna. Men det är så roligt, 300 000. Vi tänkte ju inte på det här när vi startade och lägga upp lite roliga grejer, eller hur Bonnie? Nej, men det gjorde vi inte. Utan det började bara liksom lite naturligt sådär att vi började lägga ut lite filmer. Men nu kommer det ju fullständigt att explodera om 300 000 har sett våra grejer. Herregud. Nu blir det roliga grejer, eller hur? Ja, det är klart det blir. Är det något speciellt inlägg som du tänker att du kan liksom, ja, sneak peeka här nu? Ja, det kommer bli väldigt mycket, kanske lite sångfåglar kan man säga. Ja, sång kan det bli. Och det kan vi alla behöva. Det är nästan, vi får nästan spela in en grattislåt, en happy birthday-låt till oss själva och alla våra följare. Så att, ja. Men återigen, 300 000 har sett våra grejer. Det är fantastiskt kul och vi är så tacksamma. Så att verkligen roligt. Tack, tack, tack! Tack så mycket! Ja, och så hörs vi snart. Ha det bra! Hej, hej! Ha det bra, hej!